Hej, Jocke Nilsson här. 89 hade jag äran att få vara med och vinna cupen mot Djurgården. Nu är det dags igen den 10 maj. Vi hoppas att många kommer att stötta laget. Och 89 vill jag minnas att publiksiffran var runt 7000. Nu hoppas vi på så många från Malmö som lyfter fram laget mot det 15:e guldet. Lycka till!